Välkomna till julspecial med Lovis och Bibs. Jag ska idag sminka Lovisa, det här blev looken. Vi kör på lite soft glam så som Lovisa gillar det. Men ger er under tiden lite makeup tips och våra jultraditioner. Självklart, men också våra tricks and hacks med våra produkter och hur vi använder och hur vi tänker när vi sminkar oss. Så titta på hela videon, den här är så mysig. Mamma ringer mitt i allt och vi går igenom hela vår jultradition. Både din och min. Yes, keep on watching. Vad ska du ha för look? Men jag tänker att du, jag brukar inte ha så mycket ögonskugga och sånt. Så jag tänker att där får du, där får jag freestyle. Jag tänker att det ska vara lite guldigt eftersom att det är ändå jul. Och lite sådär fräscht. Man vill ju se lite så här älvliknande. Eller det vill jag i alla fall på jul. Antingen vill jag ha en full on cat eye liner. Alltså du vet, za på julen. Festive. Eller så vill jag vara lite sådär. Jag vill vara lite mjukare tror jag. Men jag vill ändå ha någon form av. Och du har ingen bas alls. Jag har ju, nej, vi har lite under ögonen. Lite under ögonen, ja. Då börjar jag alltid, innan jag går in med någonting, att spraya med That Extra Hydration. Det här är en så bra spray att ha. Det är så nära. Det här är en jättebra spray att ha dels innan du lägger ditt smink, också under tiden du lägger ditt smink. Men också att ta med dig i väskan för att bevara återfuktningen under dagen. Så hydration spray is good with or without makeup. Men jag lägger alltid som en bas. Och vi lägger också den varje steg, nästan, jag gör i alla fall. Och speciellt så går jag in med den, när jag har lagt min bas, går jag in med den. Och sen tar jag setting powder. Och också ett hack är att spraya dina borstar till din bas som du kommer använda. För det kommer göra att produkten appliceras jämnare, finare, återfuktar. Och det är lite setting sprayen här så att de kommer, sminket kommer hålla längre. Den här är liksom makeup-artisternas favorit för att den jämnar ut huden så mycket. Den är inte så här extremt metallisk utan den ger bara ett jättefint naturligt glow. Så du kan använda den som en primer på hela ansiktet liksom. Och jag använder F13. Så den här lägger jag på the high point. Något du måste tänka på nu, när du lägger bas på dig själv till exempel, då kan du dra ut för du har ju mörkt hår. Jaha, du menar där uppe? Ja, runt mitt huvud liksom, mitt hår där. Det gör ju väldigt mycket problem för mig nu. Det där känns så seriöst. Det här. Det känns som att du är riktigt mycket kapris. Den här kan man applicera både då med en brush men även med händerna. Men ni ser, jag hoppas ni ser det fina glowet. Det ger typ så här, på sommaren har jag liksom bara den här. Men på vintern så använder jag den lite som en primer. Sen tar vi vår BB stick. BB stick. Det här är vår favoritprodukt. Alltså det där. Alltså det är verkligen en hejdundrandes jävla produkt. Det är också alla på kontorets favoritprodukt. Den här lägger vi båda alltid här. Jag lägger inte, det är färgen 30V vi har nu, det är vår favoritfärg. Vi lägger inte den i hela ansiktet, right? Nej. Utan vi lägger den bara där vi vill ljusa upp. Och sen använder vi antingen liquid bronzer eller en mörkare färg av den här, där vi contourar. Är det massor? Nej. Vi ska smudga in det här för att vi gör under ögonen, för under ögonen får gärna sätta sig lite så att det blir ännu mer full coverage. Och då tar vi min favorit foundation borste F14. Min också. Sprayar, självklart. Och bara duttar av the access så här. Den åker in så lätt. Ja, för det är många som brukar fråga mig. Många tror att det liksom är som en, vet du det, foundation, att du liksom så, ja, nej, penslar, nej, in den. Men den här är verkligen, du duttdrar den, vilket betyder att du trycker och sen kan du dra lite åt ett håll. Alltså liksom så upp. Vad ska du göra på jul? Vi firar alltid hos min mamma. Vill du år på jul? Ja, men vi ska fira hos mamma för att det blir lite för mycket för mor och morfar att styra. Och det är väldigt kallt hos dem. På jul? Ja, men det är det. Det är ett jättegammalt hus. Men nej, så vi firar där hela familjen och även Filipp och hans pappa kommer i år. Förhoppningsvis. Men inte Filipps syster? Nej, nej, de firar själva. Filipp har ju 4 systrar. Så det vore ju jävla massa folk. Just det. De också kom. Så på morgonen är det mamma, då väcker vi henne. Och sen ibland så brukar vänner komma över. Och då blir det väldigt mycket, för vi brukar fira ens födelsedag till typ 12, alltså äta lunch till typ 12. Och det är bara det att vid 12, då kommer ju även resten av familjen och förväntar sig att det ska vara serverat jullunch. Och då har vi precis ätit upp frukost, vilket gör att vi är väldigt mätta, har inte hunnit duka av och har inte ens börjat pålaga lunchen liksom. Lunch. Väldigt stressigt måste jag säga faktiskt för oss på jul. Men hjälps alla åt? Alltså står du och lagar liksom? Eller brukar ni beställa? Benjamin lagar, jag diskar, städar och mamma går runt och bara är trevlig. Nej, jag har sällan varit med om en väldigt harmonisk jul.
i min familj, då ingen av dem är så värst pedantisk. Och jag skulle aldrig kunna fira jul om det bara ligger såhär pappnis, alltså papper överallt. Bara hydration spray, bara pytta lite. Du är väldigt torr nu säger du. Och då ska vi återfukta det här med att få lite tan glow. Då använder vi liquid bronzer i färgen Cape Town, right? Ja, och stort tips nu på vintern när man är torr är att använda liquid produkter och inte så mycket puder. Ja, F17, det är ju den borsten som är perfekt till vår liquid. Det här är faktiskt min favorit. Om man ska välja en borste för liquid så skulle jag nog säga F17. Smörj alltid ut den på handen först, för då får ni liksom mycket mer kontroll. Den liksom. Ja. Vi duttar in den här. Det känns bra. Ja. Berätta då om din... Ja, men vi är ganska... Jag vet inte, hur många är du i din familj? Alltså hur många är din släkt? 20. Ja, men vi är typ också 20. Vi är ganska, det är ändå ganska stort, eller? Ja. För en... Alltså 4 barn, typ 12-13 barnbarn. Ja. Mormor och morfar respektive. Ja, men mamma säger, jag vet inte exakt många. Vi brukar vara ganska många. Vi brukar alltid fira ihop. Men nu på 2 år har vi inte gjort det på grund av... Corona. Så vi har firat själva, vilket jag faktiskt tycker är ganska deppigt. Men i år ska vi faktiskt fira alla, vilket ska bli väldigt mysigt tycker jag. Men vi har ju sån klassisk jul, alltså julfrukost, jul... Äter ni alla då julfrukost ihop? Ja. Vilken tid? Ganska tidigt, för vi äter ju lunch vid typ 1. Alltså vi äter ju liksom frukost så här 10:30. Ja men du, ni, ja. Och sen så äter vi liksom jullunch. Men vi äter bara alltså julbord en gång. När det är Kalle, för när vi är efter... Vi håller ju alla hålltider efter Kalle. Ja, vi äter ju efter Kalle. Ja, vi äter innan Kalle, så äter vi julklappar efter Kalle. Fun fact, min gammelmorfar, ja, det är sjukt, är med i Kalle. Han är den italienska kocken i Lady och Luxen. Vara så goda. Det godaste spaghetti i staden. Det är faktiskt sjukt. Så det är jätteviktigt för alla oss att vi sitter ner som morfar för att höra hans pappas röst. Varje gång per år. Det är jättefint faktiskt. Och då börjar han alltid nästan gråta. Nej. Och han saknar honom. Man tänker liksom inte på att ens mormor och morfar. Jaha, för föräldrar. Nej, det är sant. De pratar liksom aldrig om dem. Det är sant. Alltså jag kommer ju inte att sluta prata om min mamma och pappa när de går bort. Oavsett om jag har barn eller barnbarn. Men nej, det är faktiskt väldigt sant. Vad äter ni till julfrukost då? Då är det, alltså då, nu var det länge sedan vi hade sån här jul. Men vi, skinkmacka och sån här, det gillar dock inte jag. Julskinka. Nej, det är sjukt. Alltså julskinka, ost, senap på bröd. Du tycker det är jättegott. Oh my god. Jag älskar senap. Och sen smörjer vi ut det här med nose control borsten som också är jättefin för concealer, F01. Ja, men säg, då äter ni julbord. Ja, då tror jag alltså då brukar vi äta så här gröt och julskinka på macka sånt som du gillar. Mm. Och sen till lunch alltså då har vi ju bara sånt klassiskt. Och vad gör du emellan? Ingenting. Är du en av de som lagar mat? Nej, då fixar jag mig. Du diskar inte. Fixar mig. Och då diskar. Jag hinner ju aldrig fixa mig på julafton för jag diskar så mycket och städar och dammsuger. Men mamma och de är ju 3 systrar så de gör ju allting typ. Ja. Men jag får ingen lugn och ro om det inte liksom är rent. När öppnar du julklappar då? Förut när vi firade hos mor och morfar när jag var liten, då skrev alla rim och så satt morfar i en fåtölj och så tog han paket och så tittade man när den personen öppnade sitt paket. Och så var det verkligen liksom stämning. Var det ett rim till varje paket? Eye primer. Ja, Luna. Den här kommer hålla sminket mycket bättre. Man behöver inte så mycket. Varför pratar du så mörkt idag? Jag vet! Berätta hur du brukar använda den här. Berätta. Jag har ju väldigt ytliga blodkärl på mina ögonlock. Alltså röda streck typ. Så den jämnar ju ut lite som en concealer fast att det liksom inte blir de här strecken. Mm. Den använder jag faktiskt varje dag. Och jag älskar när man har en nagel, eller en finger, den nageln är borta för den kan appa, så den är... Ja, det är jävligt sant. Jag blir faktiskt väldigt oharmonisk att vara med på julafton. För jag blir bara irriterad på alla som lägger sig och chillar. Irriterad på alla som inte hjälper till. Och de som inte hjälper till, det är också de som så här roffar åt sig maten först och mest. Springer och så, ifrån disken. Ja, så jag stör mig på allt och alla på julafton. Och vad gör du emellan? Ingenting. Men mamma och de är 3 systrar så de gör ju allting typ. We're gonna set this bad bitch with some honey matte setting powder. It's amazing. It evens out the skin and makes your makeup stay longer all day, all night, in wind, in winter. Var, du använder honey. Jag använder translucent. Du använder det? Nej, jag vill jättegärna testa. Jag bara tänker så här om du kan förklara för... Alltså varför jag använder honey och inte translucent är för att honey hjälper till mig också med att jämna ut ojämnheter i form av typ så här blå pigment eller någonting. För den här är ju lite mer färg i, vilket gör att det blir lite som ett puder. Alltså translucent är ju bara helt translucent bara därför att sätta. Så du jämnar ut också jämnar ut liksom. Ja, men vill du att jag ska använda translucent? Ja, jag använde inte gärna den där. Alltså det var bara länge sedan jag använde den. Älskar ju translucent.
For God's sake, it's called translucent. Vi kommer använda en ganska liten borste, E09. Det är lite lättare när man gör på andra att använda mindre borstar. Det här är en eyeshadow brush. Men vad är alltid på ert julbord? Du gillar ju liksom inte korv eller köttbord. Alltså, du älskar ju äggen alltså. Uff. Alltså hade du varit min dotter, jag hade bara sluta! Alltså mina barn kommer absolut alltid säga, jag gillar inte köttbullar. Jag gillar, vi köttbullar. Vi var på julbord igår och hon bara, nej jag tar bara ägg. Nej, jag åt kalkon. Titta bara upp. En lax, ägg. Robin, va? Alltså rålax. Nej, men nej, varmrökt. Varmrökt. Ät min. Äter jag rålax? Kan du hålla i den här? Varmrökt lax. Titta upp. Nej, vänta. Jag kan inte göra någonting med det. Jag är ju inte en av de som gillar att ta min sponge, doppa och sen trycka på. För alltså jag blir så torr av det. Utan vi tar en av mina favoritborstar, F15. Okej, säg vad du äter då på julbordet här. Alltså ägg. Äggen kanske tar 10 stycken av. Shit! Majonnäs, räka och sen löjrom. Löjrom är äckligast. Laxen, potatisen, köttbullarna, prinskorven gillar jag inte. Skinkan gillar jag inte. Men jag kanske ska börja ge mig på den i år. Rödbetssalladen! Oh my god. Men det är konstigt, vi brukar gilla samma sak tror jag. Ofta. Men där, där skiljer Men vad är det för typ av senap? Det är ju så stark senap. Jag gillar ju bara så att det... Nej, jag gillar julsenap, jag gillar den andra senapen, den tredje. Det fan vet jag alltså. Men jag gillar ju sån Dijon. Vad heter det då? Säg då, Dijon. Åh, du är så svenska så skäms. Dijon. Dijonäs. Nej men, jag vet inte. Dijonsenap. Din mamma ringer. Heter det Dijonsenap? Nej men vi har ju farfars recept. Nej men, säg bara, Dijon eller? Nej, inte Dijonsenap, sötstark. Ja men, vad heter, säger man Dijon? Dijon är det, men det är inte det man brukar ha på jul. Men Dijon heter det. Men det är en senap. Dijonsenap är det man brukar ha på baguette med ost och skinka. Okej, det är så gott. Tack, det är gott. Tack, blunda. Vad vill du? Nästa här. Setting powder som ett brunpuder och setting powder. Julshoppa, jämnar ut, ger glow. Jättefint lyster som håller länge. Men gud, skrattar du så tyst? Läskar du? Vad är det för glow? Det är vårat glow setting powder. Puss, hej! Alltså, en makeup-artist skulle aldrig stå så här. Men jag vet inte hur man gör. Om ni vill se ut som att ni har varit kär en vecka utomlands på snabbaste enklaste sättet, då rekommenderar jag verkligen att ha liquid bronzer tillsammans med vår Honey Glow setting powder. Enkelt, det ser ut som att hon har varit på en så här, en dag på Ibiza. Men inte för mycket, utan det blir verkligen så här. Nej, du ses det igen. Nu ska vi gå in i vår summer palette, för att här i har vi massa goda trevliga färger. Vi har otroliga, alltså både pigment, formulas, men även färger på shimmer, matt. Det här är världens bästa, alltså perfecting powder. Den jämnar ut, den gör att du ser så airbrushed ut. Och den tonar ner lite där du kanske absolut inte vill ha glow. Vi tar en liten borste och tittar upp. Sätta primer lite. Ni som har testat våran blush. Vad fan väntar ni på? Ni kommer aldrig hitta en bättre blush. Och så här. Har du köpt summer paletten? Det här är liksom, du får 3 olika blushes i bästa formuleringen. Både shimmer, pressat puder, matt pressat puder och den här. Som är en hybrid av kräm och puder. Och när du har de här blush, det här är liksom, det är inte, du kommer aldrig få överpigment av de här, vilket är ett dunder. Alltså det är liksom inget puder som flyger omkring. Det här kommer smälta in i huden. Håller länge, jämnar ut hudtonen, ger glow. It's amazing, but not too much. Så du trycker in den så här och sen liksom pressar du på den like this. Också när du jobbar med ganska mycket flytande produkter innan, så vill du inte dra, du vill trycka in. Men det vill man ju bara. Nej. Oj. It's not metallic, it's not powdery, it's not. Alltså färgerna är helt otroliga. Det är den bästa highlightern i hela världen. Alltså typ. Alltså nu pratar jag, sitter verkligen så här bara. Men det är typ det, alla säger det. Du vet, alla säger det. Nej, men det är det. Alltså den här borde egentligen kosta typ 2 papp. Den här borde vinna priser alltså. Den är. Vi tar en liten favorit highlighter borste på det, F09. Den här är också som sagt jättefint flytande. Även fint till att lägga pressat puder under ögonen. But today we're gonna use it for highlighting.
Look that way. Men har ni, för att vi dricker ju inte alls. Ingen i min familj dricker på jul. Har du, ni får liksom, ni har ingen fest så. Nej, inte nej. Alls. Alltså alla dricker julmust eller cola zero. Har ni någon som så här dricker, har ni liksom snaps och sånt där äckligt? Ja. Kolla den highlighten. Ser man eller? Ser man? Oh. Vi snapsar gör folk ja. 02. Den lägger vi för att poppa ögonen. Titta upp. Jag har ju sagt att jag nästa år vill fira min lägenhet. Ja men och att det ska bli lite mer festligt. Man kan göra lite mysigt kring lunch och sen kan man gå och fräscha om sig, byta om, på med en klack. Exakt. Och sen kanske dagen innan typ bingolotto, vilket vi aldrig spelar. Vi, oh, jag älskar det. Vi har ingen uppesittarkväll. Alltså min familj vet inte ens vad det är. Jag köper sådana pennor som man kan dutta till mig. Det ska dock sägas att det är ju för att vi har ju varit på självaste bingolotto. Har du varit inte kunnat titta. Nej men jag blir så äcklad att jag har varit där. Jag och mamma och Benjamin. Nej! Jag har mindre. Det måste jag kolla på. Jul! Jul! Strålande! 03. Vi tar det på ögonlocket. Blunda. Alltså, polisen. 03! Vad ska du ge till din familj? Jag har ju redan skydda. Jag har köpt julklapp och födelsedagspresent till Oliver. Mm-hmm. E10. Jättebra. Nej! E09. Jag in the socket, förlåt, i socketen. Alltså du är en polis som är här idag. Blunda, in the socket. Ja, ja, jag gör det. Jag har inte köpt en enda julklapp. Köper du julklapp och födelsedagspresent till mamma? Ja, det är det som är så jävla jobbigt. Det är julklapp och födelsedagspresent till Oliver. Julklapp och födelsedagspresent till mamma. Mormor förlorar dagen efter julafton så det är julklapp. Du ger din mamma födelsedagspresent på morgonen och så ger du en julklapp på kvällen. Exakt, ja. Och sen brukar jag ge henne typ en lite så här god morgonpresent, typ en pyjamas eller tofflor. Ja. Nej. Men jag skulle rekommendera, typ min morfar, han älskar att städa, han är också den enda som städar deras enorma hus. Men, det, ja, men jag föreslog att du skulle ge en robot ju. Just det. Är inte det mer nice? Mm, just det. Och sen liksom flörtar vi den utåt så här för att få lite... Alltså förlåt, men var lite snäll nu. Ja men jag kan inte, jag vet inte hur man gör, jag vet inte hur man tar på folk. Ser ni hur fin den här färgen är? Den är väldigt fin till er som är... blonda med blå ögon, för den liksom gör att ni får... Det poppar extra. Ja, men på ett väldigt varmt sätt. Min favoritfärg, cherry. Jag funderar på att ge mormor en necessär med lite smink. Oh. Tänk, hon har typ haft samma smink i 40 år. Alltså, jag tror inte att hon har köpt något nytt, det är bara så gammalt och torrt. Nej, men helt ärligt, jag tror att jag ska sätta ihop en necessär till hennes, alltså som passar lite äldre. De behöver ju fokusfukt. Så dels typ våra sprayer, sponge, våra sticks. Mascara, ja, kanske lite penslar. För hon har säkert jättegamla penslar. Den här som man tvättar penslarna med. Så jag kan lära henne om det. Kanske lite fina hårband. Det blir nog jätteglad över. Och kanske lite parfymer. Men gud! Jag har inte gett henne en present på typ 12 år. Va? Den här är min favoritborste, det är 11. Den här brukar jag lägga när jag vill göra en smudge eyeliner. Som inte ska se ut som en eyeliner, utan snarare få ögat att få lite rådjurseffekt. Vilket betyder att den öppnar upp ögat på ett väldigt så här cute slash sexy way. Lite så här Victoria's Secret look. Jag tycker du är så duktig på det. Ja tack. De har lite så här rådjursinspirerade makes. Och då liksom trycker vi på den längs fransraden och sen bara flörtar vi upp den så här. Sen brukar jag bara trycka in den här i yttre vrån och upp. Så att det är öppet. På det här sättet så öppnar det upp ögat samtidigt som du gör ögat djupare. Vi ska gå tillbaka med färgen Bay E02 och det här ska vi lägga under ögat. Titta upp. Lägg gärna alltid samma färg som när jag lagt på det outer crease under ögat. Och var inte rädda för att dra den ganska långt ner. För det kommer göra är att om du är ganska torr under ögonen, ju mer ögonskugga du lägger under, desto mjukare kommer ditt öga att uppleva snarare än torrt. Det är därför vi har till exempel färgen Stockholm och Bay. För de här kan du lägga nästan hur mycket som helst under ögonen. För färgerna är inte för intensiva. De kommer snarare bara runda in ögat fint och få ditt öga att se mjuk, återfuktat och djupt ut. Alltså det är ju typ inte att man ser att en ögonskugga ut och det är bäst där. Och det är det som gör det så jävla bra. Cutie pie. Här är vi så olika. Alltså, du är ju så pillig så att... Och det här lägger vi bara yttre vrål och längs fransraden. Och det här kommer göra att... Ju mer du skulpterar ditt ansikte med liksom färger och dynamik, desto mer flörtig kommer ditt öga att se ut. Än om du bara har till exempel en tjej. Du är så jävla duktig på ögonskugga alltså. Du är också perfekt av ögonen att sminka. Du var ju skeptisk innan. Inte nu. Hörrni!
Mm. Det här är en underskattad produkt. Den här har vi tagit fram tillsammans med vår fabrik. Vår ögonfransböjare, den borde få guldmedalj. Så att jag undrar varje dag. Nej, men den är helt jävla otrolig. Alltså släng alla andra ni har, för att den här är, den är up there with the higher. Men också breath. För att det är sjukt viktigt att man inte har en som skadar sina. Då kan du ju snarare skada dem och böja av dem till slut. Sure. Jag böjer först längst in, så långt in jag kan. Sen i mitten och sen längst ut. Det är något man har lärt mig det. Oj. Det var jag som råkade sluta trycka. Och sen ska vi gå in med våra favoritprodukt, och det är en eye brightener. It's a yellow pen that alltså håller så jävla länge. Det här är era favoritprodukt typ. Den piggar upp ögonen och gör att ögonen ser större och mer energifylld ut. Jag skulle aldrig klara mig utan den här. Inte heller. Kommer vi till produkter jag inte kan leva utan. Det är våran Space Intense Mascara. Den här får dina ögon att se fake lash effektiga ut utan att de ser tunga ut. Har ni hört talas om ordet, uttrycket feather lash lashes? Eller feather. Det är faktiskt verkligen. Det är exakt det den här gör. Det är den bästa mascaran i hela världen. Då tar vi färgen Bambi. Det är en kall brun shade med en väldigt bra pensel för att göra en enkel eyeliner. Den gör jobbet åt dig. E17. Och of course använder jag min baby Lovisa. Och den lägger jag. Varför skulle jag lägga, vad händer med min makeupartist? Nej, men det blir roligare om du visar hur du gör. Jag lägger Lovisa i kanterna. Här vill nog alla veta. Och mina favoriter är Lovisa, Bianca och Sonoran. Adore you. Eller no drama. Men idag kör vi Adore you. Och vi, eller jag gillar ju att ljusa upp mina läppar i mitten. Baby. Den är så fucking bra alltså. That dewy look. Runda. To keep the dewiness and make everything just together. Och så igen setting spray. Exakt det jag också. Innan jag ska gå ut. Så där? Eller gå på middag, då är jag nästan precis så. Precis innan dörren. Men jag typ nästan, då är jag ju så rädd att jag dränker mig själv liksom. Så det här blev make-en, wow. Är du nöjd? Alltså nej, jag är jättenöjd. Det är du. Men du är så duktig. Thank you. Jag fattar inte hur du kan sminka andra människor, jag hade aldrig kunnat det. Men det handlar bara om att ha ett lätt handlag. Att inte overdo it. Ja men ändå, att du har ändå sminkat mig, ish, som jag sminkar mig själv. Mm. Väldigt nöjd. Hörrni, glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal. Glöm inte att likea videon. Ha en fantastisk jul. God jul och gott nytt år. God jul! Ho, ho, ho. Nej men god jul på riktigt. Och gott nytt år. Alltså fucking god jul. Det känns ju askonstigt, gott nytt år. Ja, och grattis till mig. Va? Jag fyller år. Ja, det är väldigt långt kvar. Ja, det är, och grattis innan, till mig också. Det är innan gott nytt år. Grattis till mamma, grattis till mig, grattis till mormor, grattis till Oliver. Grattis till mig. Ja, just det, i januari. Hörrni, tack för att ni har tittat. Vi syns i nästa video. Puss.